2060 eller matte 2a eller matte 2bc, matte 2bc vux 2430. Bestäm den positiva lösningen till. Så vi bryr inte om negativa lösningen just nu. Det är bara positiva lösningen. Okej? Okay? Ska börja med. Jag skriver om den. 5x upphöjt till 4 dividerat med 3 minus 20 är lika med 0. Ser ni att vi har negativ där? Eller minus. Och det är den som vi ska göra först när man löser ekvation. Okej, okay? Så vi tar negativ 20 plus 20 till båda. Då har vi 5x upphöjt till 4 dividerat med 3 är lika med 20. Då har vi division som måste vi multiplicera. Så har vi x upphöjt till 4, alltså 5x upphöjt till 4 är lika med 60. Vi har multiplikation däremellan, så måste vi dividera 5 till båda. Så får vi x upphöjt till 4 är lika med, vad blir det? 3, 3, nej, 5 gånger 12 blir det. Ja, väldigt 12, 1, okej, okay, 12. Sen tar vi upphöjt till en fjärdedel. En fjärdedel, så får vi x är lika med. Här kan vi ta våra, där nu då. Vi får se om vi kan ta 12. Nej, det går inte. Det är lite 12 upphöjt till, åh vad bra, parentes, en dividerat med 4, så är lika med x. Aha, 1,86. 1,86. Okej, vi tar b. B. Så har vi 3x upphöjt till 2 i parentes då. Plus 36 upphöjt till en halv är lika med 100. 36 upphöjt till en halv är samma sak som här. Sätta bort den. Samma sak som här. 6 upphöjt till 2 upphöjt till en halv är lika med 100. Så har vi 3x i parentes upphöjt till 2 plus. Och den här tar varandra. Så har vi 6 är lika med 100. 3x upphöjt till 2 plus. Minus 6 där, minus 6 där. Så har vi, som ni ser nu, 3 upphöjt till 2 är 9. X upphöjt till 2 är lika med 94. Dividerar vi med 9 där, dividerar vi med 9 där. Så har vi 6 upphöjt till, ska bara höja. Den här. Så x upphöjt till 94 dividerat med 94 dividerat med 9 är lika med 10,44. Men jag ska inte göra det. 94 niondelar ändå. Så tar jag en halv på den. En halv på den. Så att det blir exakt. Och så får vi x är lika med. Nu kan jag göra det. 94 dividerat med 9. Parentes igen. Upphöjt till. Så får vi parentes igen. Är det en halv? Okej. Okay. 1 dividerat med 2. Parentes. Så får vi 3,23. 3,23. Ska vi titta på C? C. Så här. Blocken kan vi ta. Tillbaka. Så C. Så här. X upphöjt till 4 tredjedelar. Multiplicera med x upphöjt till 5 tredjedelar. Är lika med 3. Samma bas så har vi
x upphöjt till 4 tredjedelar plus 5 tredjedelar är lika med 3. Så har vi x är lika med 7, nej, 9 tredjedelar är lika med 3. Och då får vi x upphöjt till 3 är lika med 3. Och då upphöjt till en tredjedel, alltså 9 dividerat med 3 är 3. Och sen upphöjt till en tredjedel, så får vi x. Jag ska bara höja lite här så att ni ser. X är lika med. Vad blir det? Ska vi ta miniräknare igen. Ska bara göra så. 3 upphöjt till. En dividerat med 3. Är lika med. 1,44. Så har vi 1,44. Så. Eller ungefär kanske. Det är bättre att ni skriver ungefär där så att det blir lite bättre.